Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam som skulle gå igenom den här gången några felkällor vid statistiska undersökningar. Varför är det viktigt att ni måste kunna den här? Därför att när ni kommer att göra undersökningar i framtiden så ni har några felkällor att ni måste ta hand om. Det är jätteviktigt att ni måste inse den innan ni börjar, därför att alla undersökningar det kräver mycket tid och mycket pengar. Så om ni gör det rätt från första början så sparar ni lite mer tid och lite pengar då. Ska vi titta på några felkällor som är vanliga för stickprovsundersökningar. Det första är bortfall, det är det största boven. Därför nu för tiden, det är många människor som har inte tid att svara på enkäterna nu för tiden. Till exempel, det är vare sig i form, pappersform eller i online. Det klarar de inte nu mer, så bortfall är jätteviktigt att ni måste kunna. Hur många procent måste vara bortfall? Så att ni kan gå vidare. Och vad ska ni göra om ni når inte där? Det är den som ni måste tänka. Mätfel till exempel. En fråga till exempel som jag tycker att det är jättesvårt att hantera är ja eller nej frågor. Till exempel, gillar du sport? Jag kan inte svara ja, varken jag nej eller vet ej i den frågan. Så det är jättesvårt att svara. Därför det finns sport som jag gillar. Det finns sport som jag inte gillar. Men det finns människor säkert som gillar alla sporter. Urvalsfel till exempel. Om ni kommer med resultat så är ni säkra att urvalet är att ni har bestämt från första början det bästa. Och är det den som är spegel av verkligheten? Det kan man fråga sig. Så de tre är felkällor då. Vad ska vi göra med dem? Då har vi felmarginal som vi kan räkna. Så, till exempel i en politisk opinionsundersökning med ett obundet slumpmässigt urval på 1000 personer har ett parti 25% av rösterna. Hur säkra är vi? Så för att säkra den resultatet då räknar vi felmarginal och felmarginal har vi här. P står där. Kanske kan peka där. Det står för procentuella andelen av populationen. Så vi har ungefär 25% där då. Och sen n är stickprovets storlek. Så ska vi räkna den. Om vi räknar den så har vi 1,96 multiplicerar med hela den då. 25% multiplicerar med 100 subtraherar med 25% dividerat med 1000 som vi hade. Och jag skulle visa min räknare skärm så att ni ser. Jag ska bara ta någonstans här. Okej. Hur ska man göra? Man behöver inte räkna steg för steg nu. Så om ni ser här så har jag skrivit 1,96. Och den här miniräknare som är 9750 Casio då. Så behöver man inte skriva multiplikation där. Det behöver ni inte. Ni kan bara skriva shift och så kommer ni rutan ur där. Så har ni, men den vill att du skulle berätta vad du ska göra. Ska jag räkna allihopa inuti rutan ur tecken så gör jag med parentes då. Så har jag 25 multiplicerar med. Jag behöver inte ens skriva multiplikation där heller. Så har du 100 minus 25. Nej, inte än. Dividerat med 1000. Oj, jag har skrivit 100 där bara. Nu har jag den här. Jag har fel där. Det ska vara 1000. Det betyder att jag ska räkna allting där först och sen räknar jag
roten ur, och sen multiplicerar jag med 1,96. Det är den som jag säger till min räknare att den ska göra. Som jag tar den här, nej, usch, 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 usch. Jag tryckte fel, vänta. Hur kan man bli så klant då? Då har jag 2,68 där. Vad det innebär, det är felmarginalen har vi. Så om jag har 25 som motsvarar hela populationen, så jag har 25 minus 2,7 som er bok har använt. Så har jag, eller 25 adderar med 2,7. Så jag har felmarginal mellan 22 i den där. Jag kan vara säkert mellan 22,3 och 27,7. Inte exakt 25 med den här felmarginal sätt att räkna. Och oftast den här felmarginalen är man 95% confident, säkert. Så jag är säkert att min undersökning, jag är 95% att min undersökning är mellan 22,3 och 27,7. Är det. Vad det innebär? Det innebär att kan jag göra det mindre till igen så att vi ser den. Det innebär att om till exempel vi tar en parti bara. Jag, den som är oftast är nu för tiden på nyheterna är moderaterna som sjunker. Så till exempel moderaterna har fått 22,3 mindre än det. Då är jag säkert i min undersökning att moderaterna kommer att höja andelen av rösterna. Men om förra valet hade de fått 27,7 större än det, över den, det är jag 95% säkert att den kommer att sänka deras andelen nästa kommande valet. Det den använder oftast de som har SIFO-undersökningar och allting som vi läser på e-tidningarna. Det använder de detta sätt att räkna. Confidence-intervall och hur säkert är de i deras undersökningar. Trots att de har bara använt opinion-undersökningar. Så det är jätteviktigt dessa sätt att hantera och förklara. Okej, kanske vi kan titta på några exempel nu då. Hoppas att vi hinner det här med 15 minuter. Jag har 7 just nu. Nej, 8 nu. Jag tar det nästa. Det är inte så lätt. Okej, vi ses till nästa video.